Hej och välkomna tillbaka till en ny video här på min kanal. Idag tänkte jag att vi skulle reagera på min YouTube-kanal och mina gamla videor. Så nu kör vi. Då börjar vi här. Tillbaka till en ny video här på min kanal. Och ja, och ska vi göra en rolig här på min kanal. Och jag ska börja med första frågan. Och första frågan är, har du någon klar? Nej, jag känner redan här att kvaliteten och ljudet inte blev så bra. Och jag kunde prata mer och gjort videon längre. Och jag tänkte fixa till den här så. Och vi fortsätter. Jag har ingen crush. Nästa fråga är favorit-youtuber. Jag har ingen favorit. Jag har väldigt många favorit-youtubers, så det var falskt, så fortsätter. Förutom mig själv. Nästa fråga är, vad har... Mitt hår såg ju direkt inte så fräscht ut, så ja, det kan man ändra. Det kan jag fixa till ju. Det finns mycket man kan ändra. Jag tänkte att vi spolar fram. Spelar du Fortnite? Nej, jag spelar väldigt sällan. Vem är din bästa vän? Jag har ingen bästa vän. Också true. Och går vi vidare till nästa video. Nu kommer kameran skaka lite och nu ska jag gå och stänga dörren. Så nu tänkte jag att vi skulle börja starta och i början kunde jag förbättrat och allting nästan. Första frågan är... Men överlag så skulle jag påstå att det är 5 av 10. Men er feedback och era kritiken från er också, den stämmer fan bra. Ursäkta för svärdomen, men den är bra, den är sann. Sluta skaka på kameran när du filmar det, det låter för jävligt. Redigeringsprogrammet. Så nu ska mitt hår var ju lite längre. Mitt rum hade lite mer ordning än vad jag har nu. Och roastade dem på sommarjobbet. Ja. Jag vet inte, jag är inte direkt en bäst. Kan prata med er om virusen jag reagerar på. 30 december 2004. Ja. Fan vad stelt det är. Jag borde skaffa mer energi till mina YouTube-videos. Nästa fråga är, vilken linje ska du gå på gymnasiet? Jag ska gå bygg. Jag bryr mig inte. Det är nog, vad tycker du om Ludvig Broström och Mason Cole? Jag vet inte. De gick i min gamla klass. Så... Till nästa. Den här videon var lite konstig, tycker jag. Men vi fortsätter till nästa. Direkt nu på en gång. Och så kör vi nästa gossip. När jag lagar lunchen. Vi tillbaka till en ny video här på min kanal. Och i dagens video så ska vi göra del 2 av gossip med Ludde. Så jag ska laga lite... Och alltså jag måste ju komma på vad jag ska säga. Jag läser upp skvallret och det så jag kan... Jag tycker att mina videos, att det låter ganska stel. Nu väntar jag på att mitt... Halsbandet uttänkt. Så jag kan... köra igång med... Kapsen, rakt fram. Det är inte så många frågor i del 2, men jag ska... Vad är den finaste mugg? Använder den 24/7. Jävligt king. Jäkligt king. Men det spelar liksom ingen roll för mig som vill power. Jag borde kunna skaka mindre på kameran. Den låter rätt så mycket just nu. Nu kör vi. Men det kapsen bak och fram, det betyder att det är all ongoing.
Man, let's go. Man, my English is not so very good. So, let's go. Jag spolar ju fram här. Köper de makaroner, säger man. Det var ju gott. Hur många snapkonton har du haft? Väldigt många, så vi spolar fram förbi där. Jag går vidare till nästa låt. Den skippar jag. Här har vi det. Mina likes och mina visningar är rätt så dåliga. Jag vill ha saker riktat mot mig och inte sånt här. Jag går vidare till nästa fråga. Det är bra. Ärlighet. Ja, men det här. Jag vet vad jag kan förbättra med den här videon redan nu. Det att jag använder min webcam för att det blir så mycket bättre. Jag känner att allting blir så mycket bättre. Det var allt. Det här gossipmeddelande. Jag ska lägga ut en till jävla sak så ni kan skriva saker. Ja, det här är väl ganska bra, tänker jag, förutom det här med, vad heter det, med ljudet och kameran, det måste jag förbättra ganska mycket. Sen går vi hit till nästa video. Jag vet direkt inte hur lång den här videon ska vara, kommer bli, men vi kör bara. Och jag tänkte att jag är inne på... ska vi göra en... min telefon här. Oj. Svaller slash nej. Här har Svaller fått jättemycket. Okay. Gå in och sätta mig i vardagsrummet. Och spela in. Det är ganska bra filmat. Tycker ändå att det ser så jävla dåligt ut på kameran. Det ser så dåligt ut på kameran. Och det är ändå kul. Jag gör den videon. För att jag... vad tråkigt och jag har inte min vloggkamera hemma. Glöm inte att pausa videon och prenumerera och dela. Så skulle jag bli jätteglad. Om den här videon får... ...25 like så kommer det komma en vlogg eller en ny reaction video med min... webcam som man ser mig i de här reageringsvideorna. Så let's go, gå vidare. Hur mår ni då? Skriv det gärna i kommentarerna. Så jag börjar med första skvaller eller frågan. Fan vad långsamt jag pratar. Alltså, jag tror att det skulle vara bättre. Sen på gymnasiet också gick jag in igen. Så jag tänkte att jag går vidare till... kan prata högre, bättre. De här videorna har ni ju redan sett. Videon var rätt så tråkig. Hej och välkomna tillbaka till ny... ja, det är lite längre jag har... och idag ska jag... energi i början. Det är fint. Om varför jag började med YouTube. Men min kamera låter fortfarande så jäkla mycket. Så vi tänkte att vi spolar fram ganska mycket här. Nu har jag gått upp ungefär 145 subs eller vad det är. Det är jäkligt stolt. Det betyder att... stämmer. Jag gör en... crap. Den här videon kanske laggar, det vet jag inte. Det är rätt så... kul och sånt här. När man väl är på... och sen midsommarvloggen. Men... där har det. Och det är fett kul. Ah, jag vet inte vad jag ska tycka om videon. Den är väl bra överlag för att jag har gjort den. Men tänker att vi går vidare till... en... video här. Här går vi. Vidare. Vi kan ju kolla på, jag kan ju reagera på nästa video som jag gör. Alla andra videos som är här är före den här var alla mina videos privata. Så vi kör kanske
Den är här och kollar vad jag gör. Hej och välkomna tillbaka till en ny video. Jag hade min säng helt annat. Stökigt. Ja, ganska stökigt, en spegel där. Jo. Berätta lite om vad jag har gjort idag. Håret är ju på topp. Nej, det är inte. Jag vloggar. Eftersom att... Shit. Om någon dag inte jag ska lägga upp den här imorgon och så ska jag filma in en till video. Kanske idag. Och så... Det är samma som mina andra videos, ganska ställt. Och det var där jag tänkte att vi skulle avrunda den här videon. Och om jag får 25 likes så blir det en del 2. Och jag går igenom mer seriöst och kanske har min webcam igång. Så vi hörs i nästa video. Peace.